Okay. Det är lika stor klump i magen som sist. Det har varit lite ändringar tydligen i serien. Jag trodde inte den här andra deltävlingen skulle bli av faktiskt. För mildvädret slog ju till direkt efter Åsätra-racet. Och vintern regnade bort mer eller mindre. Så det var inget i Sala var det va? Oj. Ja, tanken var att det skulle vara i Sala idag, Östhammar förra gången, men det var ingenting då och de ställde in Sala först. Men Rörigt Uppsala MK tog på sig ansvaret för att andra deltävlingen i östra serien, så det var ju kanoniskt. Jag startar sist igen, ni får tycka vad ni vill, om det är fet eller så, men jag måste ha ett varv på mig själv. Jag är som sagt inte här för resultat eller något sånt. Visst, någon enstaka person där jag får köra om, men det gör ingenting. Alltså jag måste ha det första varvet på mig själv. På dagens! Du kan inte starta sist nu igen! Jo! Varför? Därför jag måste det, jag behöver ett varv för mig själv, vet du. Ja, tack så mycket! Önskar mig lycka till nu! Ja, du ska stänga fickan när du åker på motorn. Ja, okej, förlåt. Så, nu är jag klar. Tjenare Johan! Nu är den här, den var bröstet. Ja, jag ska ta det lugnt, Grymma killar! Och de där två bikarna! Grymt! Åh, grymt! Vart, vart, vart!
skadad amatören, tar det lugnt för fan. Och då hamnar jag sittande, alltså jag fattar inte. Försök att hitta linjer, ut. Men det, jag tappar bort den efter 10 meter typ. Och! Kom igen nu då, för fan. Och så gör jag det där klassiska. Jag kör runt stenar här istället för att få dem. Men jag har inte det. Jag har inte det där tekniken i mig, tror jag. Så börjar jag fysa av fingrarna. Och här var det. Vad? Jag kommer igenom. Jag kommer igenom. Oh my fucking god. Oh! Det här var inte riktigt så enkelt som jag trodde. Ja, det var ju lite extremt, men du gjorde det här för fan. Hur gick det? Ja, det är bra. Bra kämpat, gubben. Ja, jag tror att jag har sett det mesta av banan nu. Och det är ju bra det. Och varv 1 och 4 är... Då har de inget dumt här för nu. Men hörni, alltså allvarligt. Jag känner mig rätt okej ändå. Jag klarar... Det här måste ha varit målet va? Visst fan var det där målet? Jag gör så här. Jag ska stanna och värma händerna lite. Jag har ett nytt varv på en gång, jag vet att jag har gjort halva. Jag går på till igen faktiskt, jag gör nog det för att det är lika bra det. Nu lär det bli mycket omkörningar på mig här. Och det ska vi ha. Vi ska ha mycket omkörningar på mig. Jag släpper förbi här nu. Jag tänker inte ligga och störa honom. Kom igen, öppna spjället för fan! Jag klarar det!
Åh, jag gjorde det. Jag klarar det. Jag måste in åt sidan där borta. Åh, fy fan. Upp, ja, jag sitter. Kom igen, kom. Bra där, bra där. Slut. Jag försöker ta ut det. Ska jag göra det? Ja, alltså jag vet inte om jag har. Jag provar lite grann. Grejen är det att jag fattar inte. Jag får såna jävla släpp om jag kör på stenarna. Jag skulle vilja bara forcera liksom över. Jag kan inte. Det blir så där knepigt i armar och händer. Ja, lätt på gasen nu för fan, den jävla hällan är inte vekad. Ja, men där fick han en stor skogkörd. Pojkar och flickor. Tack för att jag tillkommit säkert 40 nya i teamet här nu under de senaste 2 veckorna på grund av förra åkvideon, och jag tackar så hjärtligt att ni vill följa oss, för fan det värmer hjärtat. Så dela gärna och fortsätt följ om ni har tid att följa den här långsamma jävla åkningen. Vad är jag liksom gjort det? Ja, jag ska försöka! Ja! Hjälp! Ja! Ja! Vi är par var 2 och klara tror jag inom 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ja, jag klarade det! Fucking hell, jag fucking klarade 2 varv! Nej, jag måste nu in och andas ordentligt och ta mig en kopp kaffe, alltså jag känner det. Och snus jävlar! Vilken jävla pärs! Min co-driver har låst in alla mina grejer. Så jag har ingen vatten eller kaffe. Och nu träffar jag på. Jag träffar på min hjälte. Robban var det, eller? Fredde Forsell, och han känner ju egentligen mig. Jag tror inte. Vi känner varandra egentligen. Ja, det är bra. Ja, hur har gått? Körde du då? Ja, jag körde senare nu. Ja, just det. Du kommer vara en jävligt rolig bana. Den är jobbig för mig, men den är inte jobbig för dig. Du kommer bara flyga fram alltså. Jag blir ju utlåst, vet du. Så alla mina grejer. Utlåst från bilen? Ja, polan tog ju nyckeln och låste. Så varken vatten eller kaffe kommer. Så du får kaffe, in hit på servicen, ja. Fredde får ju fixa här åt mig, vet du. Skulle ju egentligen haft en whisky till den här jäveln också. 20 kronor. Ja, pappa betalar här. Skulle jag kunna få ett glas vatten också? Tack så jättemycket. Nu ska vi se, vad har jag nu då? Kaffe och vatten. 20 för vatten. Larsson, hur har det gått? Ja, men jag har gått hit. Vi kom, trea. Trea? Ja. Fy fan. Vi satte lite på åker. Sista varvet. Ja, det är bra kört. Mm. Jag är nöjd. Hörru,
Tack så jävla mycket. Låt mig ta en liten growthbait. Fredrik Forssell, Forssell motor. Yes. Legend. Tack så mycket. Kampen fortsätter. Det där var behövligt. Två koppar vatten och en kopp kaffe. Och sen bjöd arrangören mig på en snus. Så nu går vi ut. Varv nummer 3 och 4. Eller vi kanske ska säga 3. Jag kanske inte kommer runt. Fjärde varvet eller tomme till fjärde varvet. Ja, jag ska lycka till. Tredje varvet. Tredje varvet till. Han står på pinnarna hela tiden, ser så bra nu. Ja, jag måste gå och sätta mig på jävlar. Tre fucking varv jag har kört nu, Alex. Ja, det är bra jobbat. Ja, tack. Ja. Sista, fjärde varvet nu. Precis. Så jag har avverkat östra deltävling 2. Banan är så in i helvete rolig alltså. Säger något? Ja, det. Men du måste ju, sen kommer en följdfråga liksom, bara lite... Ja, men... Jag vill... Ja, fan. Jag kan inte. Jag kan inte sådär. Nej. Nej. Ja, men då spar vi batterier till sista fjärde varvet. Okej. Ah. Oj, det här är faktiskt... Ja, där, jag försvann blåsen. Alltså, fan! Jag vill inte bryta det här. Jag vill verkligen inte. Jag vill slåga det här nu. Ja, nu börjar det. Nu börjar det. Åh, mina händer, mina händer, mina händer. Aj, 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 aj. Åh! Åh! Aj, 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 aj! Ja, jag vet inte, jag kanske måste stanna snart och dra lite. Fan, man inte. Ja, det där var ett jävla kul ställe, alltså. Som gjort för att misslyckas. Ja, nu. Där passerar vi det, kukställe nummer 1. Nej, för att jag har nummer 2. Nummer 1 var i början hos skogsåkaren. Aj, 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 fan vad det gör ont nu.
helvete. Nej, där höll jag på att ramla. Men jag gjorde inte det. Vad fan. Det kan inte vara möjligt att jag har kört i kapp. Det kan fan inte vara möjligt. Inte med den här åkstilen, det kan jag säga på en gång. Han måste ha något fel på biken eller någonting. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Jag klarar det, jag klarar det. Helvete. Och den också, ja, jag klarar den. Jag klarar den. Och det här är ju också sånt här. Ops, ja, där. Ja, det gick bra. Vad fan? Det där gick ju bra, ju. Helvete. Åh, nej, nej. Åh. Alltså, det här måste ta slut nu. Det här kukställe nummer 4. Done. Jag tror inte det är fler kukställen nu. Det är inte det. Vi är på gång. Vi är på gång. Vi är... Nej, det var inte på gång. Vilken jävla bara. Vad är det med bara? Det har varit så jävla roligt. Fy fan. Åh shit. Alltså, jag är ledsen om jag är lite dålig på film och det där, men det ska stort jävla tack att ni orkar kolla på videon. Stort jävla tack att ni kommenterar. Och följer, vad fan, alltså det betyder så oerhört mycket, jag förstår liksom. Hela den jävla YouTube-grejen med att få följare och likes och visningar, alltså det är så otroligt beroende av kallande och upplutande. Det här med uppmärksamhet, det är väldigt speciellt alltså för oss alla, tror jag. Men, jag är extremt jävla lycklig att jag klarar det och att ni är med och rådar alltså. Hörrni, jag säger singling här och nu, så syns vi till nästa östrag. Jag är helt tom i huvudet, jag vet inte när fan det går alltså, men ja, jag tror det är nästa helg eller helgerna på. Då blir det nya tag. Nu jävlar ska jag hem och ta en bira, tror jag. Ta hand om er allihopa. Tack för att du kollade. Singling på er.